Tjena allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Och idag så är jag här med en squadbuilder. Och det här är en squadbuild på mitt konditionslag. Så jag tänker inte jag behöver dra ut på egentligen, utan vi går bara in i det. Och så spelar vi en match med laget efter. För jag har inte prövat det än, om jag ska helt ärlig. Men jag tror att det kommer vara riktigt jävla bra. Så, här är laget. Och som jag sa, det är ett konditionslag, så jag måste ha mitt riktiga lag på bänken här. Med en bra spelare för att betänka lite. Men, ni kanske tänker att det är jävligt dyrt varför jag har lagt så mycket pengar på ett konditionslag. Och det är där det roliga kommer in. Alla dyra ni ser i det här laget är packade. Untradeable. Han är untradeable. Han är untradeable. Han är untradeable. Han är untradeable. Det är bara den här grabben som kostar någonting och som inte är untradeable. Så det här konditionslaget är... ja, det är jävligt bra för vad så billigt. Jag hoppas i alla fall att det ska vara jävligt bra. Jag älskar ju Lukaku. Och den här trion hade jag förut och den var riktigt bra. Jag har aldrig prövat varken Özil. Eller vad säger jag? Jag har aldrig prövat Özil. Men han borde duga. Modric har ju prövat, han är riktigt bra. Den här backlinjen har jag bara prövat Varane och Walker, om jag ska vara ärlig. Men Mustafi kan inte vara jätterålig. Och så har vi Contrao som jag heller har prövat. Så ja, om ni har något tips till det här laget, så släng in dem. Men kom ihåg att jag har inte mycket coins alls. Jag har typ så 1k. Men ja, jag tycker att vi går in i en match.